Rapportperioden fortsätter här i vår studio och idag är det Sivers Semiconductor som har släppt sin fjärde kvartalsrapport för 2021. Och med mig har jag vd Anders Storm. Välkommen. Tackar. Vi kör igång direkt helt enkelt. Intäkterna för perioden sjönk mot fjolåret så landade på 23,4 miljoner kronor. Resultatet på minus 25,1 miljoner där personalkostnader bland annat tyngde. Mm. Om vi tittar tillbaka lite snabbt inledningsvis i kvartalet, jag tänker med flaskhalsar och pandemi. Var det här ett resultat som ni förväntade er? Nej, det är ju lite sämre än det som vi hade önskat förstås. Och framförallt beror det ju väldigt mycket på just de här flaskhalsarna i tredjepartskomponenter då, som saknas i marknaden för att våra kunder ska liksom kunna bygga ihop sina system. Det är inte våra komponenter utan andras komponenter. Så att, nej, det var väl inte riktigt vad vi hade hoppats på. Så att, men vi hoppas ju nu framåt då inför andra halvan i år att det ska börja bli bättre på den här fronten. Pandemier börjar ju släppa sina restriktioner. Mm. Hur påverkar det er? Nej, men jag tycker det är positivt. Alltså, vi ser ju, vi fick ju den här ordern precis i kvartalet, nu nya kvartalet, 2,1 miljoner dollar. Vi har börjat kunna resa lite grann. Själv har jag varit i USA här nu 2 gånger de sista 3 månaderna. Vi ska på Mobile World Congress som vi inte har varit på 2 år nu. Det är i början, första veckan i mars. Så att, det börjar kännas bättre. Och det är därför vi vågar liksom gissa nu att någon gång andra halvan så tror vi att det kommer öppna upp sig för oss. Mm. Jag återkommer ju till den här orden som du pratade om. Men först vill jag prata om Mixcom som onekligen är den största händelsen. Inte bara under perioden men under helåret. Ja, du stod ju här själv och intervjuades när nyheten först släpptes. Men för de som inte har sett den intervjun, hur skulle du sammanfatta? Nej, men kortfattat så skapar vi ju liksom en av de mest intressanta utmanarna inom 5G och millimetervågsprodukter då, som innefattar Satcom, radar och andra grejer också. Slår vi samman de här 2 bolagen som är liksom bäst på 2 olika områden egentligen, eller 3 olika områden inom det här, så blir det en väldigt bra mix att säga mellan bolagen. Sen får ni ju 44 design wins, ni får nya segment och sen får ni ju bättre relationer med Global Foundries också. Just det. Ja, men sedan den här nyheten har kommit så har ju Mixcom dels tecknat ett nytt avtal med en sydkoreansk kund, men sen har de också ingått i ett nytt partnerskap inom just 5G. Vad handlar det här om? Nej, men det handlar om en, precis som du säger, sydkoreansk kund som är väldigt framåt när det gäller olika typer av tändteknik. Där de vill använda Mixcoms eller då Sivers beamformers för att göra lite olika saker och moduler då. Och förhoppningsvis också i framtiden att vi kommer in i de här spännande antennerna som de gör i displayen. Mm. För att ta sig in i konsumentelektronik som vi aldrig har varit i. Så att, men det kommer snart komma information mer om den första biten här innan Mobile World Congress. Mm. Men det är ju många frågetecken kring när det här förvärvet kommer att avslutas. När kan vi vänta oss att se Mixcoms siffror på era böcker? Ja, förvärvet hoppas vi nu liksom ska vara klart inom en vecka ungefär. Det är lite små detaljer kvar. Men, och i och med det då, så kommer deras siffror vara med från Q1 redan. I slutet av kvartalet så fick ni in 2 stycken ordrar i en order per segment. Mm. Vi börjar med Photonics i 5,3 miljoner kronor från en USA-kund. Mm. Vad kan du berätta om den kunden och vad är det ni kommer leverera? Mm. Ja, vi kommer leverera laserkällor då till en specifik sensorprodukt som de håller på att ta fram. De är lite av en, vad ska man säga, ett mindre bolag som då är ganska stort inom sitt område ändå. Och det här området beräknas bli väldigt, väldigt stort framöver. Gå från 4 miljarder dollar till 200 miljarder dollar i liksom den adresserbara marknaden 2030. Men det kommer ta lite tid och det där är ju för hela systemet. Sen har vi en liten del av det här. Alltså vi skulle då kunna få en adresserbar marknad tillsammans med dem på kanske 3-6% av dem. Så att det är en väldigt spännande order, men det är som vanligt och det tar tid också att ta fram den här tekniken. Så vi räknar med 2-4 år kanske innan vi har liksom produkter på marknaden som kan börja leverera volymer. Mm. Wireless-ordern då som skedde precis efter kvartalets gång landade på 2,1 miljoner, men i dollar i det här fallet. Det var ju 8devices, litauiskt bolag som la ordern och kommer leverera till en annan USA-kund. Hur är affären upplagd? Jo, men det är så här att 8devices är en ODM och tillverkar de här produkterna då för den här specifika kunden då, som är en wireless internet service provider som nu håller på att börja rulla ut massa saker. Och det är ju då en enda av de kunderna som 8devices jobbar med. Så det här är liksom första och vi kommer då skeppa
släppa produkter liksom under hela året baserat på den ordern. Och volymen på ordern, vad betyder den för er? Ja, men det är en ganska skaplig order. Det är liksom första ordern som ger en bekräftelse på att det finns en marknad där ute någonstans som vi har pratat om. Så att vi är jätteglada att den kommer in nu och att det liksom på något sätt visar att pandemin börjar liksom sluta och så vi kan komma in i den här fasen. Då. De här var en av de första kunderna som har lyckats omdesigna sin produkt. Då. Så att, det här tycker vi är förstås roligt, men det är bara början på liksom resan. Betydande volym såklart. Senaste gången ni hade en order runt den här volymen var ju Q2 2020. Och den ordern kom från er Fortune 100-kund. Jag har fått en fråga här från Twitter som undrar vad som är senast nytt med den kunden. Jo, men vi håller på att jobba på. Vi har ju då liksom levererat massa laserkällor till de här spännande produkterna som ska sitta i konsumentelektronik. Sen handlar det ju om hela tiden att de ska förbättras och förminskas och såna här saker. Så att vi förväntar oss liksom att vi ska fortsätta det här projektet nu och ta det till nästa fas och sen ta det in i pilotlinorna som vi då har pratat om. Det finns ju liksom en viss försening även inom Photonics då när det gäller pandemin. Och vi har hållit på där i lite över 3 år nu och vi brukar säga att det tar 2 till 4 år. Men det kan, liksom, i det här fallet så dröjer det kanske lite längre då innan vi kommer dit. Tyvärr så har vi inte fått någon liksom indikation exakt när de ska liksom dra igång än så länge. Men mycket intressant projekt att vara med. Vi får se hur det utvecklar sig. På Erik Penser så teasar ju du om ett chip som ni håller på att utveckla. Chipet har redan fått en design win från ett bolag som ni tecknade avtal med 2020 men som inte har ett namn. Mm. Lansering ska ske efter tester och jag vet att du inte kan berätta så mycket om det här chipet, men är det någonting om testerna som du kan dela med dig? Nej, men det snurrar på bra. Det här är ju ett chip som liksom förbättrar så många olika saker från vår tidigare chip som vi har designwins med på med Cambium och alla andra. Det är ett chip som kommer, tror jag, skapa ännu fler designwins. Det har en bredare teknisk lösning som gör att vi kan göra mycket mer. Vi kan använda flera modem. Det är därför vi har fått in flera modemtillverkare som våra partners också. Mm. Så att ett intressant chip som ganska snart tror jag kommer kunna gå ut till kunder då för prototyping. Du nämnde också att chipet är ämnat till CPE-lösningar 2023. Vad är det för något? Ja, en CPE är ju en hemmaenhet då när man vill ha trådlöst bredband till hemmet. Och då finns det ju en basstation och så finns det en enhet hemma där man kan ta emot det här. Och det här chipet är då gjort för att klara multigigabit-hastigheter då, så att man kan komma in i då den här gigabit-världen som vi ser framför oss. Mm. Tack så jättemycket Anders för din tid, så får jag önska både dig och Sivers lycka till. Tack så mycket.